det är vår egen Kjell Lönnå som leder kammarkören. Han doftade så gott. Han var alltid så... Han hade den där klackringen. Han var stilig liksom. Och jag var 12 och jag var helt betagen av denna Kjell. Jag upplever att Kjell är en stor entusiast och det behöver ju en kreatör, någon som peppar, och det är han ju skicklig på, inte minst i körsammanhang. Körsverige är ju hur stort som helst. Jag tror att det är svårt för folk att förstå idag hur stor man var när man var på tv. Och han jämfördes ju med Hyland som var en av de absolut största i tv då. Det som jag tycker är så häftigt med Kjell är att han fortfarande är aktiv och att han fortfarande leder 3 körer varje vecka. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack så mycket.